När vi är på plats på förmiddagen så är det lugnt på stadsbiblioteket. Men fram emot kvällen så fylls lokalen av högljudda ungdomar. Ibland kan de vara uppemot 50 stycken. Det är att man känner nästan olust för att jobba kväll. Jag och mina kollegor. Att man orkar liksom inte en kväll till med allt stöket. Och att man ska behöva vara en tråkig mammatyp som hela tiden säger: kan ni vara lugna ner er? Kan ni vara tysta? Kan ni inte ner fötterna? Ni får inte dricka öl här inne. Snälla, var redan våra möbler. Det tycker jag är väldigt dåligt. Just för att jag känner att det är hit man kommer när man söker arbetsro. Och det ska vara en tyst plats som man känner att här får man lov att sitta. Och det ska vara tyst och det ska vara lugnt. Och man ska inte behöva tänka på att säga till folk att de ska dämpa sig. Det har gått så långt att en staty har vandaliserats och det har smälts smällare i lokalen. Det har fått biblioteket att anlita väktare och stänga tidigare. Från och med måndag håller biblioteket öppet som vanligt igen. Då tar man in ordningsvakter med större befogenhet att agera. Förhoppningsvis så ger det en större trygghet till bibliotekarierna som jobbar här. Att kanske någon annan kan vara den här ordningspersonen. Det är väl det. De är rastlösa. De har alltså ingenstans att gå och vara. Ge dem en naturlig plats att samlas på och där de kan vara ifall de inte kan, inte vet jag, mötas hemma hos varandra eller helt enkelt bara ha någonstans där de kan gå.